Sverigedemokraterna, Örebro län. Den 19 juni så hade vi regionfullmäktige tog upp om den omtalade Ramadan-foldern. Jag tänkte vi kan börja med att bara diskutera lite snabbt hur vi kom fram till att den ens existerade och sen så lite bakgrunden till interpellationen som ställdes. Ja, jag såg det på Facebook faktiskt. Det var en som hade delat ett inlägg om att det var propaganda om islam på Region Örebro läns hemsida. Och då gick jag ju direkt in och läste där. Och det stämde ju mycket riktigt. Så att det var så jag fick reda på det. Och sen så spreds ju det här som en löpeld på Facebook. Och även, det var många internettidningar och sånt som skrev om det. Och även SVT och Nerikes Allehanda och alltihopa. Jag undrar verkligen om läkarna står bakom råden till de gravida och de som ammar och de sjuka som ges i texten. Står de bakom om att alla som bryter fastan måste kompensera den vid ett senare tillfälle? Står de bakom att det är oklart om man får använda astmaspray under Ramadan eftersom de muslimska rättslärda är oense i frågan? Eller står de bakom att fasta ger ökad medvetenhet om Allah? Även om foldrarna gjordes 2012, vi var väl även upplysta även på den tiden, så uppdaterades dessa foldrar 2016 och fanns för alla att ta del av fram till nu. Och på internet finns de kvar för alltid. Jag som är född muslim, som är sekulär muslim, bor i ett sekulärt land. De använder skattebetalarnas pengar för att finansiera den här grenen som är så aggressiv, som skjuter sig fram ungefär. Som vi ser vad som händer i Sverige med allt möjligt. Och en imam, det finns en massa grenar inom islam. Vem representerar han? Han representerar inte mig, för jag är sekulär muslim. Jag tycker vi ska lära dig lite mer om islam först. Och sen är för andra, den här gren av islam, de får så mycket propaganda. Så jag skäms över all propaganda som kommer ut gentemot sekulära muslimer som gör ingen väsen av sig. Så ni hjälper dem. Tycker du, Habib, att det är rätt att man använder sig av en imam för att då skapa den här foldern riktat till muslimer? Jag tycker det är förkastligt, för en imam, han pratar bara för sin sak. Och för det andra, en imam går aldrig emot sin mall. Skulle han gå emot sin mall, då är han kafir. Jag ska i alla fall tacka Svan för att han insett att det här är olämpligt att Region Örebro län sprider. Jag är emot det här djupt religiösa. Det som jag sa, jag är en vanlig sekulär muslim. Och jag ska avgöra själv om jag vill fasta eller inte. Jag vill inte ha någon talsperson för mig. För ni har generaliserat en imam som ska prata om det här. Och han måste prata om för sin sak. Tänk dig, han kommer inte att säga någonting annat. För jag tycker det här är från person och den som skapar honom. Så är det. Och jag kan tala om för er att i Tunisien, folk protesterar för att de inte vill fasta. Och de tycker att det är en mänsklig rättighet om man vill fasta eller inte. Det ska vara sekulärt på regionens hemsida och i allt vi förut. Och det höll de med om. Men sen så anklagar de ju oss för allt möjligt, för hets mot folkgrupp. Och det var skamligt det vi sa i debatten sen. Ja, en skam. Vi vänder oss inte emot hälsoråden som är byggda på vetenskap och erfarenhet. Och där vi vänder oss mot är den religiösa delen som lyfts fram i en offentlig verksamhet. Vi har läst i media att barn svimmar i skolorna för att de fastar. Ja. Och jag tycker faktiskt att det måste finnas mer professionella sätt att nå ut till människor som kommer hit. Snacka om vi och dem. För att få muslimer att lyssna så måste vi tydligen gå genom en religiös ledare som dessutom får sprida sina religiösa berättelser i regionens forum och namn. Här skickades ut efter foldrarna hade tagits bort. Så att där du säger att de inte ska finnas längre, så vet jag inte om det inte stämmer det du säger eller om verksamheterna inte lyssnar. Det här mejlet som skickades ut efter att foldrarna hade tagits bort från hemsidan, det skickades ut av en chefsläkare och innehöll pdf-filer på de här Ramadan-foldrarna. Och hon anser ju alltså att de ska användas i verksamheten, men majoriteten menade på att de inte ska användas. Och jag fick inget svar på hur
hur de skulle göra med det. Är det majoriteten som inte säger att det inte stämmer det de säger, eller har de inte koll på vad verksamheten gör helt enkelt? För att foldrarna finns ju och är rekommenderad från chefsläkarhåll att de ska användas fortfarande. Så där fick jag inget svar på interpellationsdebatten. Nej, vi får väl se vart det här slutar, men det verkar i alla fall just nu ha gått åt rätt håll. Jag får tacka. Tack. Tack.